Eller? Men kan du fixa en låt med den här sen? Nej, det är exakt. Fina Turner då. Ja, den här låten skrev i alla fall till en kille som heter Per Gessle. Han snodde den rakt av den jäveln. Det här är originalet. Ja, heter Per Gessle och jag har skrivit en sång. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. Nu är jag ledsen, nu är jag bra. Nu är jag deppig, nu mår jag bra. Nu är jag ledsen igen, nu får jag gråt. Hjälp, nu är jag kåt. Jag heter Per Gessle och jag har skrivit en sång. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. En och samma gång. Jag är så bra som jag någonsin kan bli. Jag klarar mig till och med utan Marie. Jag vet att det är vissa ögons sidor, men för mig är det gudmantiden. Varje dag kan jag äta med mätt och fylla på mätt. Jag heter Per Gessle och skriver en sång. Det kommer någon känsla på en och samma gång. En och samma gång. Jag måste vara unik för jag har blivit jätterik. Radio Riks tycker jag är bra. Då skriver jag låtar 48 gånger varje dag. Men framförallt så älskar jag ju Stim. Fan kan få betalt så jag är dålig. Jag heter Per Gessle och skriver en sång. Det kommer någon känsla på en och samma gång. En och samma gång. Och nästa rim känns mest som ett tvång. Då måste jag rimma på regnblöt perrong. Eller trasig ballong eller petrik alltså. Jag heter Per Gessle och skriver en sång. Det kommer alla känslor på en och samma gång. Denna sång är inte så väldigt lång. Men det gör inget vad med plånbok åt och blir trång. Jag tar på den här fina mössan igen. Jag har ingen riktigt bra hatt till Ulf Lundell nu, men jag skrev en låt om en gång som han sa du. Det är original. Hoppas slänger vi alla deras låtar. Jo, den här skrev jag till Lundell och han snodde den rakt av. Känner ni igen den så är det därför. Jag trivs bäst på festivaler. Mitt bland tälten vill jag bo. Men hårdrockare till granne, så att ingen får någon ro. Jag trivs bäst på festivaler. Regn och gycka, öl och sprit. Bredvid en bajamaja som stinker piss och skit. Där bränner jag mina nudlar själv och kryddar med cayennepeppar och följer ner med hemkört sprit för någon jävla synt musik. Jag trivs bäst på festivaler, jag mitt bland dårar vill jag vara. Jag måste nästan avsluta tyvärr. Ni kan ju... Någon har en hund, ni kan rekommendera att köpa skivan. Vad heter det för något? Rhapsody in Yellow. Har du kört i rapplåten? Har vi kört precis. Vad kostar? Vad kostar? 100 spänn. 100 spänn. Tror vi fan. Jag lovar att det är värd det. Det är roligt. Här har vi ett killa. Det är ju han pekar ju. Jävlar. Hur känner du köpet? Vad är värt det? Vilken låta finns med? Vad sa du? Vi pushar den där skrivna. Åh shit alltså. Fan det roligaste jag har sett i hela mitt liv. 100 spänn för det här också. Gula gubben live. Jaha. Men nu är det som står med i boken.